Så här gör du för att lägga till en kollega som lärare i din kurs. Klicka först in dig på den kurs det gäller. Klicka på HKR-verktyg i kursens meny. I rutan högst upp så skriver du namnet på den personen du vill lägga till. Och klicka på det som kommer upp som sökträff och klicka på lägg till. Efter att du har bekräftat så kommer de att komma i listan som lärare här nedan. Och för att ta bort en lärare så klickar du på den röda papperskorgssymbolen och bekräfta. Det är det hela. Lycka till!